Vad ska vi göra nu då? Springa lite. Vilken sport är frågan? Snöskor. Snöskolöpning. Snöskolöpning. Väldigt ovanligt. Ja. Du och din kompanjon här som kommer här snart, Niklas, ja, är ju historiska. Ja. Vad är speciellt med snöskolöpning? Ja, att det är bra. Ja. Darek och Niklas. Ni är alltså Sveriges första genom tiderna snöskolöpare i Special Olympics. Ja. Hur känns det? Jo, det är bra. Det känns bra faktiskt. Alltså snöskolöpning, hur fungerar det? Ja, det är lugnt. Man springer med snöskola på sig och fort ska det gå. Fort ska det gå? Fort ska det gå. Mm. Här har vi dem på, ni har snarat på i dem här nu. Mm. Ska ni ta en liten svänga här? Ni ser ut att frysa, men ta en liten sväng. Spring bort där och vänd och kom hit igen. Vafan, man kan inte springa på fort eller så mycket gropar. Första gången någonsin den här sporten är med i Special Olympics för Sveriges del. Hur stort är det, Leif? Det är jättestort, men det ska bli större. Nu är det bara två, men vi ska bli många, många, många fler. Grabbar, vad är det roligaste med snöskolöpning? Att springa. Ja, Niklas? Och träffa nytt folk. Ja. På stora intressen. Hur ska det bli att åka till Österrike, tycker ni, Niklas? Ja, det ska bli kul, tycker jag. Ja, Special Olympics. Och se lite annat. Ja. Stad och lite andra aktiviteter där också. Ja, precis. Det blåser mycket, ni. Ja, ska vi gå in? Ja, jag fryser. Ja. Tack så mycket för uppvisningen.